Till alla. Varför är du så galen i choklad? Men det är choklad. Alla tycker choklad. Finns inte människa inte äta choklad. Men vem ska du köpa till då? Ingmar Gustafsson, Yvonne, Eva, Fatima, Ali, Jawar, Lina, Anan, min mamma, min syskon, min bror, granne, mina kompisar. تلخلف دين تلخلف المي من نرى يا تلخلف ودين تلخلف سبيسيال منخة.